알파 소리에 놀란 남조선 괴뢰군부 호전광들이 우리 군대가 보사격 도발을 일으켰다고. Varför lägger ni ner? Kuratelet vill inte lyssna på någonting vi hade att säga. Nej, så de tar fan aldrig oss på det, så jävla jobbigt. Så därför har vi valt att lägga ner. Så det gick. Fuck you! Jag tror fan Alice stack. Så jag kan fan inte tänka mig om man visste för man är 40. Sanningen är, vi lägger inte ner. Vi kommer tillbaka som något mycket större. It's gonna be a blast.